Jo, men hallå och välkomna. Det här är ett kort litet klipp för att ge insyn i hur våra spelträffar för nuvarande ser ut. I ett av rummen har vi smält upp 3 stycken CRT-tv-apparater med 8-bitars och 16-bitars Nintendo-inkopplar. Även en arkadmaskin med Fistern of Star, fighting-spelet. Jag möter dig mer än gärna i en match. Och vi har en Nintendo Switch setup med lite mer flerspels co-op-spel och lite modernare för barn och ja, Smash. Smash är kul. Det finns även 2 stycken arkadmaskiner till som min bror har släppt hit. Det kan vara kul att spela själv, men ibland så behöver man lite hjälp. I sista setupen så är det tänkt att man ska kunna spela det mesta i retrospelsväg. Men även moderna fightingspel. Det kan ju också vara gott att ta något litet och dricka till också. Du vet, så man blir sådär lite extra taggad. Ja, det var allt jag hade för den här gången. Men vi syns kanske igen på min i stort sett döda YouTube-kanal. Tack och hej.